Passa dig. Passa dig, nu kommer jag. Nej! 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 Åh, mysigt. Men nu kommer katten då. Mjau! Nej! Boink! No. Fina pojken. Plopp. Nej. Godnatt. Hej. God morgon på er. Noah kom upp precis innan klockan 6 idag. Men vi ändå sov ganska bra i natt. Jag gick och la mig ganska sent igår. Det blev typ runt 23. Men vi somnade typ runt 12. För att Nelly vaknade och ville ha mat. Men hon var helt slut igår när jag hade badat henne i förra vloggen. Alltså herregud. Så det var så himla skönt att hon verkligen sov hela natten. Med bara två uppvak med mat. Men som sagt, Nelly skulle ha mat vid typ 4. Och sen kom Noah upp då nästan vid 5. Nej, vid 6. Så jag har aldrig typ somnat om däremellan, vilket är jättejobbigt. Nelly ligger i alla fall nu och sover. Vi äter frukost, klockan är 8. Vi har busat nu i typ en timme. Så det har varit jätteskönt och mysigt och bara lekt med Noah medan hon har faktiskt sovit nu och liksom sådär. Man märker att hon börjar ha mer vakna perioder. Så hon är mer vaken nu. Och det tycker jag kommer bli jättejobbigt då, för de kommer säkert inte tajma in vilan. Jag tror att hon kommer sova på förmiddagen sen, och sen kommer Noah sova efter lunch, och sen kommer hon sova på eftermiddagen, och då kommer jag aldrig hinna sova någonting om dagarna. Men jag hoppas att nätterna i alla fall blir lite bättre då. Men vi ska fortsätta leka, vi ska gå till affären sen och handla lite igen. Så vi kommer ut och kanske gå till lekparken, jag vet inte riktigt vad jag vill. Göra idag. Jag vill hitta på någonting, men jag vet inte vad, för jag har inte planerat någonting. Som vanligt. Så jag ska i alla fall försöka planera någonting tills imorgon. För jag hatar ju att ha oplanerade dagar. Utan jag vill ju alltid att det ska hända någonting. Så att man rastar ungarna också. Men nu ska vi ju busa lite, eller vi ska sätta oss och kolla på serien nu eller någonting. Han blir lite trött när han vaknar så tidigt. Så då blir han väldigt trött och gnällig och ska gå runt med snappen. Det var en blandning utav nappen och snutten. Men ja, vi får väl se vad han vill göra ifall vi ska sätta oss och läsa en bok eller något. Noah ville faktiskt sätta sig och rita lite nu. Så att, det ska vi ta och göra. Vi ska ta fram papper och nu ska vi då använda kritorna som jag har köpt. Så att det slipper bli färg på hans händer och på mina händer och överallt annars. Förutom liksom på pappret. Vad fint du gör. Jag köpte ju de här från ICA Maxi idag. I Köping. Men två av dem hade liksom gått sönder. I förpackningen. Den färgen. Grön. Kan du göra grön? Nej, nu var det så kul att rita sig. Gul. Gul. Sånt här tycker jag om, liksom, när man kan sitta lite still och på en och samma plats och liksom så här rita eller någonting. Jag tror jag ska hämta pussel sen också, kan vi sitta här och pussla lite. Det är så skönt att bara kunna sitta stilla en stund och liksom inte vara fart och fläng hela tiden. Åh nej! Jag tar upp den snart. Vad fint du gör, Noah. Det blir jättefint. Ja. Och där fanns det också färger. De som hade gått sönder. Ja, du kan rita där. Det gör ingenting. Två. Oj, vilken konstnär du är. Ja, rita. Nu pusslar vi lite. Får sätta grisen där då.
Och kossan. Och hästen. Och hunden, ja. Ja, katten ska vara där. Bra! Hej! Godnatt! Hej! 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 Kan du säga godnatt? Kan du säga mamma? Mamma! Kan du säga Nelly? Mamma! Ja! Kan du säga katt? Så duktig. En katt. Kan du säga tack, tack? Tack, tack. Kan du säga blå? Blå är det. Kan du säga röd? Ja, det är färgerna på byxorna, ja. Ja. Där ja. Kan du säga röd? Bra. Och gul då? Ja. Och grön? Grön ja. Duktig kille. Blå. Där. Vi ska fortsätta bygga lite med klossar nu. Klockan är 9:30. Så att vi ska snart äta lite mellis. Hej då skulle han säga. Hej då. Oj, oj, nej. Trycka på knappen då. Ska du trycka? Nu så äter vi lite lunch. Mamma har varit här då, eller mormor ska jag säga. Har varit här nu. Så att klockan är typ 10:45. Så vi äter lite lunch. Några fick rester från igår. Makaroner och korv då. Och jag ska äta korv med bröd. Och sen ska vi bara gå och lägga oss. Klockan har blivit 5 typ. Alltså, vad gör du, Nois? Har du fastnat? Leker du i gymmet? Ja, vad duktig du är. Jättestark killen. Jag bara vände mig och såg han ligga där. Nelly ligger här i alla fall. Vi håller på att laga mat. Det blir köttbullar med mos och brunsås ikväll. Som sagt, vi var hemma hos mamma. Gick ner dit. Hon kom hit igen efter vi hade sovit. Och så gick vi ner och fika hemma hos dem. Och sen har vi gått hem nu. Och nu håller vi på att laga lite mat. Så att ja, därför har jag inte lagat någonting. Jag har helt glömt bort det. Vi har bara gått på promenad i spöregn nästan. Okej, det spöregn inte. Det var lite regn. Men det kändes som spöregn typ. Så vi ska bara laga färdigt maten och sen ska väl han bada. Och jag ska förhoppningsvis duscha ifall hon somnar. Nelly får ligga här nu. Och vi sitter och äter. Tog fram lite gurka också. För jag vill ju att han ska äta grönsaker. Men det är så svårt ibland om man ska hinna med allting. Och komma ihåg att ta fram lite grönsaker också. Men det här tyckte han om. Mose kan vara lite varmt, älskling. Och där köttbullar jag. Så nu ska vi äta. Medan hon ändå är ganska nöjd här. Då ska vi ta lite lingonsylt bara. Ja. Hon har nyss ätit men ska snutta jättemycket. Men inte nu när man väl ska stoppa in appen. Så. Så jag hoppas hon somnar så att jag och Noe sen kan duscha sen. Vi skulle vinka. Hej då. Åh, vad du smörjer mig så fint, Noah. Ja, jätteduktig. Ska vi ta lite i din hand? Vänta då. Jag måste få ut lite först. Jag vet inte hur hårt det trycker. Så, fram handen. Här, på benet kan du smörja. Så koncentrerad. Det här är den nya grejen. Om jag får smörja in honom... Så måste han smörja in mig. Tack, Nois.
Du ser så pluppig ut. Igår så började Noah säga ett nytt ord. Och det är typ det första ordet efter mamma och pappa. Han säger nej också, har jag kommit på nu i efterhand. Men nu så säger han hej. Varenda gång någon kommer så är det bara hej, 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 hej. Och gärna med lite underbett typ här. Hej, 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 hej. Ja, men lite sådär ser det typ ut. Alltså, han är jättesöt i hela affären nu som vi gick i. Han bara sa hej till alla. Och sa hej till mormor och höll på hela tiden. Nu så sitter vi och kollar lite på Greta Gris. Vi har precis duschat. Nelly somnade i babysittern så hon ligger fortfarande kvar här. I hallen och sover lite. Förflyttar på henne så kommer hon vakna. Ja, ni ser, hon börjar redan vakna till liksom. Så vi sitter här och myser lite nu. Bolibompa börjar om 20 minuter. Så då är klockan 6. Men nu så sitter vi här och myser lite, eller hur, Louise? Mm. Nu så tar vi lite ostbågar, tänker jag. För det är ändå lördag idag. Och varför det är så många är för att jag också ska äta. Så han kommer inte äta upp allt det själv nu. Så nu kollar vi på Bolibompa. Ska mysa. Jag tror inte att jag berättar för er idag om nattningen som gick så himla bra idag vid lunch. Alltså, herregud, jag gick in och la honom och han somnade på en gång. Han kom inte upp en enda gång. Det är helt sjukt, alltså jag är så stolt nu. Idag så har vi hållit på med det här i en vecka. Alltså det var på lunch förra lördagen som jag började med det här. Att han skulle liksom somna i egen säng. Så nu en vecka senare och han har äntligen somnat själv utan att ens gått upp en enda gång. Men jag tror inte att allt kommer vara så. Utan det kanske var för att han var jättetrött. Det kan också ha varit för att han höll i en till napp i handen. Så det är det jag ska testa nu. När vi ska gå och lägga honom igen nu ikväll. Att han ska ha en till napp i handen. Så vi får väl se om det funkar. Klockan är snart 8:30. Jag har sett och fixat en video nu. Alltså det gick jättefort att natta Noah. Det tog typ bara 20 minuter. Han sprang upp några gånger men det var inte många gånger. Och han låg faktiskt kvar i sängen ett tag innan han liksom rusade upp på en gång. Så det var jätteskönt att, alltså att det går framåt nu. Det har liksom gått en vecka nu som vi har kört med det här. Och han börjar ju visa liksom att det är okej att sova eller att somna själv i sängen. Så det är jätteskönt. Det är bara fortsätta så här nu så kommer det nog bara bli bättre och bättre och bättre. Vi har avslutat för idag. Så syns vi igen imorgon. Så godnatt. Mamma, mamma. Kan du säga mamma? Mamma! Mamma! Vill du kolla på filmen? God morgon på er. Idag så är det ju söndag. Vi har ingenting planerat. Vi har sovit skitdåligt i natt alltså. Jag somnade väldigt sent. Nelly höll på halva natten. Och sen när hon väl somnade så vaknade Noah. Och så gick han upp klockan 5. Alltså klockan 5. Jag bara nej, vi ska fortsätta sova lite. Så jag bara antingen får du sova i mammas säng eller så får du gå in till din säng. Och då skulle han inte sova i min säng så han gick in till sin säng. Och där försökte han liksom somna om men det gick väl inte. Så han kom upp och sen då somnade han nästan om i min säng. Men så började Nelly böka och böka och böka. Så då var det ingen av oss som har somnat nu i alla fall. Eller Nelly ligger och sover. Såklart. Nu så får Noah lite banan. Smetar över hela kudden. Så jag känner att mitt tålamod för så här kladd och allting sånt är ännu värre idag. Så jag klarar inte av det. Jag blir bara så irriterad på allting nu för att jag sover så himla dåligt. Han är också jättetrotsig. Jag skulle säga att han är jättetrött och trotsig för att han är så himla, himla trött. Klockan är liksom 9:30 nu så jag vet inte ifall han ska gå och lägga sig sen. Eller om vi ska äta lunch och allting sånt. Vi får väl se lite. Vad som händer med så jävla trött så jag vill bara gå och lägga mig. Fy fan, den här dagen kommer inte bli bra. Det är verkligen en sån här söndag idag. Man bara vill sova. Nelly sitter lite här nu. Vi har precis vaknat efter vilan. Jag har inte vloggat så mycket mer nu. Och Noah städar liksom. Jättefint, Noah. Vad du är duktig. Det har varit lite kaos nu på morgonen. Så därför har inte blivit mer filmande just på morgonen. Men nu på eftermiddagen blir det. Mamma skulle komma upp alldeles strax. Och sen kanske gammelmormor kommer. Vi får se vad som händer. Om jag tänker att vi skulle åka iväg en liten stund. Eller om vi bara ska vara hemma.
tjejen som får sitta upp här mot kudden. Stora tjejen. Oj, går det bra Noah? Mm. Duktig, duktig. Kolla på honom, han är så himla duktig. Han vet exakt hur man gör. Min lilla städkille. Ja, under sängen. Bra killen. Så nu väntar vi bara på att mamma ska komma. Så kanske vi ska äta lite mellis snart. Men Noah vill inte ha någon macka just nu. För jag frågade. Vill du ha en macka, Noah? Vill du ha macka? Nej. Oj, ja, men du kommer inte under sängen mer. Det går ju inte. Där! Alltså, kolla vad stark Nelly har blivit. Har Nelly blivit så stark? Ja, du, inte peta där. Det är hennes mun. Nej, nej, nej. Den får ligga så. Du gungar bara lite. Mm, vad snällt. Nu vill hon inte visa hur stark hon var. Hon var jättestark nyss. Alltså verkligen hade upp huvudet hur mycket som helst. Ja, Nelly! Hej, tjejen! Alltså, kolla! Och så du bökar! Du är så duktig, tjejen! Nelly är så stark. Ska jag vända på henne? Mm. Hon är jättenöjd när hon ligger på mage här nu. Klockan är snart 6:30. Jag har två kaosiga barn här. Någon som är jätteövertrött här. Och någon som har jätteont i magen här borta. Noah och vi åt i alla fall mat vid typ 4 idag. För att han var jättehungrig för han ville inte äta någon mellis. Eller hur? Mm, så då åt vi pannkaka. När det ont i magen, ja. Och så nu vill han inte ha välling. Och han har faktiskt slutat dricka välling nu. På hela veckan. Ja, när det ont i magen. Mm. Så han har inte druckit välling på hela veckan. Så nu får han lite yoghurt, tänkte jag. Bara för att liksom fylla ut magen lite, för annars tror inte jag att han kommer somna sen. Så att jag ska mata honom det nu i soffan medan vi kollar på bodybomba. Både Noah och Nelly sover nu. Klockan är bara 7:50. Alltså Noah somnade på 20 minuter ungefär. Det gick verkligen jättebra att natta honom. Vilket gör typ nu varenda gång. Jag vet inte vad jag sa att han somnade på en gång idag. När jag natta honom på middagen. Jag kommer inte ihåg vad jag sa det. Men han sprang inte upp en enda gång i alla fall. Och nu så springer han upp. Eller han sprang upp typ 3-4 gånger tror jag. På 20 minuter. Så det är också jättebra. Det börjar ju liksom trappa ner. Vilket är så himla skönt. Men tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Så syns vi igen i nästa. Ha det så jättebra. Hej då.